Och som när vi små barn var små och bara ville ändå. Jag vill, jag vill, jag vill, jag vill, jag vill. Jag vill bara det här. Jag vill bara det här och jag vet att jag bara vill. Och pappa och mamma sa: nej, du får inte, Claes. Du får inte, Claes. Nej, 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 nej. Och så förstod väl jag, när jag blev äldre, efter ett tag. Ja, men oj, tänk om jag hade fått göra som jag ville när jag var barn. Oj, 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 vilken tur att jag inte fick göra som jag ville. Och så kan jag tänka om hela mitt liv ibland. Även som vuxen man kan jag upptäcka hur förälskad jag var i en kvinna ett tag. Och jag bara vill, och jag bara vill, och jag bara vill. Och jag gjorde som hon sa, och gjorde som hon sa, för jag trodde jag skulle få som jag ville en dag. Och till slut fick jag lära mig att jävla vilken tur jag hade som inte varit tillsammans med denna tjej. Helvete vilken tur jag hade. Då förstår man någonting annat i det här. Det här är värt att tänka över. Det är så mycket vi vill. Det är så mycket vi drömmer om. Det är så lätt för människor att bli besatta av tanken på kärleken till en vän. Hon och jag. Bara. Varenda dag. Eller som en kvinna kan säga: han är min tvillingsjäl. Varför gör han inte som jag säger att vi är? Och till slut förstår hon själv efter ett tag: nej men jösses vilken tur att det inte blev han och jag. Men det kan ta tid för en del. Det beror på hur vi lärde oss som barn. Är vi vana att få som vi vill? Och aldrig ifrågasätta våra egna tankar och tror att vi bara tänker och förstår rätt. För det känns ju så rätt. Det känns att jag vill. Då kan det gå riktigt illa i ett människoliv, även om man blev en lyckad individ, erkänd i samhället. Ja, ett gott rykte. Och då förstår man efter ett tag att goda rykten, de skapar man inte riktigt själv. De skapas av omvärlden som också vill, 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 vill. Jag vill vara som den och jag vill ha rätt att vara bara det att jag har rätt att vara. Och den personen kommer att vara bra för mig. För den kan tvinga världen att låta mig vara som jag vill. Vill, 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 vill. Tror jag, tror jag, tror jag. Tror jag det, Claes. Det är så vi alla är. Ja du, gamle gubbe. Nu har du fan med lärt dig att vara värd. Men inte var det sämre att vara som oss gamlingar en gång på värda där. Vi hade så lätt att vara vänner och bara förstå. Ja, ja, låt hon sitta där och skrika som hon förstår. Men hon kommer efter ett tag bli gammal nog att förstå vad en karl också kan tåla, att vara lite extra söt och trevlig om ibland. Utan att han för den skull bara tala så jävelens sant om sig själv jämt. Och därför ska vi veta lite säkert idag att lagom är bäst. Det förstår väl alla barn efter ett tag. Men så finns det några människor idag som behöver tänka tillbaka lite grann på sitt liv och förstå att allt de ville då var inte alltid det bästa för omvärlden heller. Det här blev en bra dag om vi vågar vara lite eftertänksamma och leva i eftertänksamhet. Det är då vi alla har fred efter ett tag. Men någonting ska vi väl få göra som vi tycker om. Och då får man känna att de krav man har på det liv vi var inte alltid stämmer överens med den framtid vi har kvar att vara. Men ville vi bli någonting särskilt i våra liv, då är det vi själva som faktiskt får sätta igång. Göra det vi förstår och prova de vägar som vi får gå på.
då kan man efter ett tag upptäcka om det var möjligt utan att vara en farlig karl eller ett illistigt livsfarligt fruntimmer som aldrig sa vem hon var. Eller hur vi nu dömer varandra i våra egna självrättfärdigande liv. För jag har ju rätt att bara bli fin, sa de båda två. När det stod där framför prästen i kyrka och svarade ja ändå. Ja, ja. För det var redan så klart att han hade inget val. När familjen var med och bestämde vad han egentligen inte tycker om och vet, så hade han väl inget val i en gammal tid. Han ville väl inte skämma ut sig och låta barnet vara så ofint ifall det vart ett barn, det vill säga. Och då visste nog hon, riktigt glad som hon var, hon hittade sin egen karl. Men hon förstod väl att de var tvungna att skrämma till altaret, hon också. Så vet vi någonting mer med denna dag. Och efter en evighet så går allt på ett ut. Hur vi än tänker, rent statistiskt, så blir det bara så. Sätt en klumpeduns vid ett schackbräde och så sätter du världsmästaren där. Och sen får du spela schack mot varandra i 1 miljon år. Så kommer ni upptäcka efter ett tag att det blir oavgjort. Hur många matcher de har vunnit totalt. Det blir remi i alla våra liv. Ja, världsmästaren kanske vann 1 miljon gånger fler till att börja med. Men sen satte han fart, dåren, och förstod att i 1 miljon år så räknas inte 1 miljon förluster särskilt stort. Totalt sett så blev det oavgjort ändå. Rent statistiskt och matematiskt så är det så vi människor också lever på vår jord och våra liv. Och den som kompromissar från start, den har mycket större glädje av att vara människa än ni förstår. Livet är en evig kompromiss. Och ibland fick vi vara för grann. Och ibland fick vi vara för sann mot oss själv. Och ibland fick vi också lära oss att stå tillbaks och överleva ett ryande skäll som förstod hur galna de hade varit när de bestämde med andarna vad oskyldiga män skulle lyda order utan att damerna skäms för sig själva, eller? Vi har lite olika förslag på det här, men även andar som är okunniga och hjälper till och säger vad andra är har faktiskt riktigt illa ute att ligga till för sig själv ibland. Där de inte tänkte sig för och förstod att det fanns en levande man som visste lite mer än hennes styrande andar stod ut med i en evighet. Men de fick lära sig dem också. Lagom är bäst. Det här blev en fin dag. Men känn inte att ni inte klarar av att vara den ni ville bli. Men ni får jobba hårt och försvara er själv och hjälpas åt. Så tillsammans håller ni väl ordning och känner er som en vän. Då kan det här bli en bra dag för oss alla. Som vi sa. Kram på er.